Lena Tekdals verkliga relation till Tilde Don Paula gnabbas. Det var när Lena Tekdal var med i Efter Fem som han och Tilde Don Paula diskuterade journalistens självbiografi. Han nämnde då att han tycker att Persbrandt Holundells memoarer är förfärligt skrivna böcker. Tilde Don Paula hintade då om att Tekdal är privilegierad och undrade om han inte var rädd för konsekvenserna efter de hårda orden. Författaren fattade inte vad programledaren ville komma fram till med frågorna i intervjun. Jo, jag kommer ihåg det, men fattade aldrig riktigt vad hon menade faktiskt. Visst, jag kommer från ett välbärgat medelklasshem. Men om det sen leder till sämre förståelse för dem som inte haft det lika bra, det kan jag inte svara på. Jag tycker ändå att jag har en medkänsla, säger han till Expressen. Lena Tekdals verkliga relation till Tilde Don Paula. I efterspelet till intervjun får Lena Tekdal frågor om relationen till Tilde Don Paula. På frågan om de har en jargong försöker Kalla fakta-profilen förklara. Ja, det är inget vi har kommit överens om, vill jag hävda. Vi har ju bara en professionell relation. Men det är bra att Tilde är på där. Jag kan ju vara rätt barsk mot folk, och har inget emot att själv bli påhoppad. Han tror också att det handlar om att båda två är rätt på. Men jag vet att Tilde gillar att gnabbas lite, säger han och ler i Expressens klipp.